välkomna till Vem vet meänkäli. Dagens tävlande är William. Och på fritiden gillar han att staka Tore Petsson. Och på fritiden gillar han att vara på stadsbiblioteket Julia. Och på fritiden gillar hon att bada i toaletter. Till första frågan. Till vilket land förlorade Sverige Finland år 1809? Petsson. Ryssland. Helt rätt. Då drogs en gräns mellan Sverige och Finland i norr. Då bodde några finsktalande på den svenska sidan av gränsen. Vart drogs gränsen? William. Tore Elva. Det var tyvärr fel. Det är älven Torne älv som markerar gränsen mellan Sverige och Finland. Tornedalen finns på både svenska och finska sidan av älven. Så nästa fråga blir, vad kallas det som pratar meänkäli i Sverige? William. Toregalningar som mig. Nästan rätt. Svaret är tornedalingar. Och nu till en följdfråga. Vad heter de på den finska sidan av älven? Julia! Juliadalingar! Det var fel. Det heter tornedalingar även där. Tornedalingarnas finska på den svenska sidan utvecklades inte med finskan utan influerades av svenskan. Och då blev det meänkäli. Nu ska vår vän Magnus Uggla kolla vad allmänheten vet om meänkäli. Tjena Uggla! Vet du vilket år meänkäli blev skyddat av lag i Sverige? 2000. Det innebär att du kan få kommunens information på meänkäli. Om du bor i ett område där du pratar meänkäli mycket. Du är fan kung i baren. Jag vet. Ja, men förr tänkte man att i ett land skulle det bo ett folk som pratar ett språk. Och det som pratar meänkäli i Sverige fick inte prata sitt språk i skolan. Inte ens med sina kompisar. Vet du när den har gjort för? På 1900-talet tror jag. Det var faktiskt på slutet av 1950-talet, efter slutet av andra världskriget. Eftersom Hitlers frågan var detsamma om ett land, ett folk. Och man ville inte dela Hitlers åsikt. Nu tillbaka till studion. Där frodas ett avräkning. Magnus Uggla. Nu till sista frågan som är värd 10 poäng. Hur många bor det i Sverige som talar meänkäli? Alla får svara och den som är närmast får 10 poäng. Vi börjar med William. 15 som Tore. Petsson. 39 000. Julia. 39 001. Och den som var närmast var... Julia! Det bor cirka 40 000 meänkälitalande i Sverige. Dumma smarta frisyr och glasögon. Du ska aldrig mer vara smart. Allting är ditt fel, Tore.